Och vi fortsätter programmet. Nästa programpunkt heter att göra det osynliga synligt. Möjligheter med 3D-röntgen. Tack, tack. Och interaktiv visualisering. Vad gör det beror då? Och det är du. Bra grejer. Thomas Rydell, interspektral. Nu kan man väl... Ni har inte tid med sånt där nu. Man kan väl lugnt säga att Alexis föredragning visade ganska mycket vad man kan använda kulturarvet till när det väl har försvunnit också. Och du arbetar med hur man använder interaktiv visualisering inom forskning för att skapa besökarupplevelser, science centers och andra publika anläggningar. Och du kommer att visa lite från exempel över världen. Har du hört vad jag sa? Nej. Så, nu lyssnar jag. Du kommer att presentera lite grann från hur museum över världen har använt interaktiv visualisering för att utforska allt ifrån människokroppen, fossiler till meteoriter och mumier. Mm, det stämmer bra. Varsågod. Tack så mycket. Thomas heter jag. Kul att vara här. Vi har ju sett lite exempel på olika typer av 3D-skanning idag. Men det mesta har handlat om att fånga utsidan på ett föremål. Och jag tänkte därför idag att prata om hur man även kan fånga insidan av ett föremål. Så att föreläsningen heter att göra det osynliga synligt. Och möjlighet med, syftet är att visa möjligheter med 3D-röntgen och interaktiv visualisering. Och det tänkte jag göra genom att visa en mängd exempel. Jag kommer ju då från ett företag som heter Interspektral. Vi är baserade i Norrköping och är en spin-off från ett forskningsinstitut som heter Interactive Institute och som vi har hört nämnts tidigare idag. Vi skapar interaktiva upplevelser för museum och utbildningsmiljöer och vi baserar de här upplevelserna på 3D-skannade föremål och primärt då 3D-röntgen. Och kärnan i det vi gör är vår egenutvecklade mjukvara som vi kallar för Inside Explorer. Och i den då kan vi läsa in olika typer av data. Ytdata och data som kommer från datatomografer som syns inne i mitten här. Och andra typer av 3D-data. Föra samman det i samma miljö. Visualisera, analysera, berika. Och sen sprida det på olika sätt då. Till exempel genom att skapa interaktiva utställningar på ett museum. Vi har gjort en massa olika projekt under åren och jag tänkte visa några av dem nu. Så att jag växlar över till vår mjukvara Inside Explorer så jag kan visa lite. Så det man förknippar primärt med röntgen, det kanske är sjukvård och den typen av verksamhet. Så det här är ett typiskt fall från sjukvården. Det är en kvinna som har haft en stroke. Och opererats och fått lite klipp och inopererat i hjärnan. Och efter ingreppet så har man gjort en röntgenskanning för att säkerställa att allting gick korrekt. Då. Vilket det gjorde så att hon fick åka hem efter operation. Då. Så att det här är en levande patient. Så då kan vi vrida och vända den här 3D-skanningen. Då. Men i och med att vi har röntgendata och även fångat insidan så kan vi skala av lager. Så här. Och nu vill vi leta då efter den här lilla klippet som sitter i hjärnan så då går vi och tittar på skelett kanske och blodkärl. Och så ser ni här om man zoomar in lite grann att det är ett stort hål in i skallbenet där man har sågat upp och gått in i hjärnan. Då vill vi in i hjärnan och då skär vi så här bara lätt genom skallen så, och kikar in. Och där ser ni det där lilla klippet kring ett blodkärl och syftet för klippet är att stoppa blodflödet till den skalade delen av hjärnan. Där. Så det här är en skanning. Det tar bara någon sekund att göra en skanning. Sen har man det här materialet. Då. Och det är fantastiskt underlag att utbilda en medicinstudent eller att berätta om anatomi för en besökare på ett science center. Eller vad det kan vara. Så det är det här fältet vi kommer ifrån. Men det går också att applicera på massa andra fält. Då. Så jag tänkte visa några andra exempel. Då. Det här är... Jag kan ta det här. Det här är en fossil från samlingarna på Naturhistoriska museet i London. En gecko, 15-20 miljoner år gammal, som ligger här. Inte alls stor så här någonting.
Han har man kört i en datomograf och fått den här bilden. Och då kan vi vrida och vända på den och ni kan se, man kan skönja att det är någonting här inne. Och om vi då inverterar visualiseringen så kan vi faktiskt se själva geckorna då. Eller egentligen så är det inte geckon, utan det är bara ekot av geckon så att säga. Vi kan även fortsätta skala av och se alla skelettdelar. Och så här. Kroppen finns ju inte kvar, utan det är bara avtrycket av kroppen som är i själva fossilerna. Utan den har ju förmultat sig länge. Så här skulle det se ut i princip om man skar igenom den här. Det är bara tomt liksom. Så det var ett exempel. Vi tar en grej till, sen ska jag gå tillbaka till presentationen. Det här är en meteorit, också från Naturhistoriska museet i London. Blivit skannad. Och för mig så är så här meteoritsektionen på museum kanske inte det sexigaste. Men jag tycker att genom att presentera det så här så blir det lite mer intressant då. Dels får man kanske upp det i skala, de här kan vara väldigt små. Och sen kan man lära sig genom att vi drar reglaget här. Då kan vi till exempel se mineralkompositionen på meteoriten. Så man kan lära sig om de olika metallerna som finns i stenen. Man kan titta om det finns några sprickor eller fickor i. Och det gör det faktiskt i den här. Ni ser där så är det en liten luftbubbla. Och det betyder faktiskt att i den här meteoriten så finns det atmosfär eller gas från Mars. Så att om man öppnar upp och suger ut den här luften så skulle det vara ett billigt Mars-uppdrag för att få lära sig lite mer om förutsättningarna på Mars. Men ni ser, det finns massa olika typer av innehåll som man kan använda sig av och visa upp det för att skapa olika upplevelser. Men jag går tillbaka till presentationen då. Så om vi går tillbaka då till temat då, det är liksom hur kan man använda 3D-röntgen eller datortomografi eller skiktröntgen eller computertomografi eller CT, det är samma sak. Som jag säger olika här så är det mer precis samma. Men ofta brukar jag använda ordet 3D-röntgen för att förstå folk att ah, men det är 3D och det är någonting som man kan göra så att man ser in i någonting. Men annars är det här precis samma sak. Hur kan vi gå från såna här bilder till en användarupplevelse på ett museum? Det är det som det kommer handla om och det tänker jag visa olika exempel på. Om vi börjar då först lite snabbt, vad är datomografi? Det är egentligen röntgen då. Så det här är en bild som illustrerar att man har en röntgenkälla, en strålkälla. Den belyser ett objekt och på andra sidan så fångar man upp den detektor som mäter egentligen hur mycket strålning som har gått igenom kroppen. Man har skjutit strålningen igenom då. Och beroende på kroppens densitet i det här fallet, eller röntgenabsorption, så får man olika bilder här då, på sidan. Så att hårt släpper igenom lite och mjukdelar i det här fallet släpper igenom mycket. Då får man en bild av människokroppen. Men det blir bara en tvådimensionell röntgenbild. Men om man gör det här många gånger, som ett sån här medicinskt rör, man ligger still och så cirklar det en kamera då runt en och tar tusentals sådana bilder. Eller tvärtom att föremålet rör sig och det sitter en fast sensor. Så får man ut tusentals sådana här tvådimensionella bilder. Och utifrån dem så kan man generera jättevackra 3D-bilder då. Så det är det här som är råmaterialet när vi gör våra renderingar. Det är inte liksom en ytbeskrivning eller något sånt, utan det är de här 2D-bilderna som ligger till grunden när vi gör interaktiva bilder. Så det är lite hur det funkar. Och om man ska prata lite om skala, och folk brukar ofta fråga, vad kan man skanna då? Så ja, idag går det att skanna ungefär från nanonivå upp till någonstans bilstorlek. Varav det vanliga är kanske någonstans mitt emellan nivån då. Det här är extremt ovanligt att det finns så här stora datomografer som kan klara av bilar. Det här är en skanner i Tyskland som kan skanna upp till 2-3 meter. Sen kan man gå hela vägen ner till nanoskalan. Och varför ska man använda sig av 3D-röntgen då? Och för det första så är det ju möjligt att 3D-digitalisera ett helt föremål, inte bara på utsidan utan även på insidan. Man får liksom en komplett digital kopia av föremålet.
använder man konventionell 3D-skanning, typ laserskanning eller annat, då får man ju bara en yta. En platt 3D-beskrivning, om man säger så. Tekniken är möjlig att applicera på de flesta föremål som är fysiskt möjligt att stoppa in i en sån här röntgenapparat. Man kan också göra en hel del liksom analyser i sin forskning kanske, men även som museibesökare. Titta på enkla saker som kanske väggtjocklek om man har skannat en vas. Någonting som man inte får ut annars liksom, om man bara skannar den på utsidan. Man kan titta på densitet eller material i det man har skannat. Man kan se andra interna strukturer i det man har skannat. Och det ger ju ett information och sånt som man inte kan se. Och det är ju intressant både ur forskarens perspektiv som kanske kan lära sig mer om föremålet genom att studera den här typen av bilder. Men också ur besökarens perspektiv som är på ett museum. Att man faktiskt kan lära sig någonting, se någonting av föremålet som man inte kan se när man tittar på det i verkligheten. Det är också användbart att använda när man skannar sånt som kanske inte har någon intressant insida. Och det kan vara till exempel att man vill skanna föremål som har väldigt komplex konstruktion eller geometri. Det funkar traditionell utskanning inte så bra för att ofta är delarna vägen. Det kan vara föremål som är väldigt svåra att hantera eller väldigt ömtåliga. Ja, det går bra för att man kan skanna i en röntgenapparat medan objektet fortfarande är i sin förpackning, så att säga, skyddande atmosfär. Man kan skanna föremål som är material som är svåra, det är glas till exempel eller guld som är väldigt blänkande. Och små saker. Så nu tänkte jag visa tre stycken case, om jag hinner. Ett från Medelhavsmuseet i Stockholm, lite äldre. Och sen ett från Tekniska museet i Stockholm. Och sen det sista är från Rijksmuseum i Holland. Så det första projektet då, och alla kopplar an till kulturarvssektorn, vill jag också säga. Första projektet är på Medelhavsmuseet och vi blev kontaktade av dem när de skulle bygga en ny basutställning om Egypten. Och de ville digitalisera sin mumisamling. Och då framförallt den här mumien som heter Nesvayu. Och vi startade samarbete med dem och bestämde oss för att nu ska vi göra det mest ambitiösa digitaliseringsprojektet då, där vi ska kombinera olika skanningsteknologier och skapa en komplett digital kopia av Nesvayu. Så det gjorde vi. Vi började med att skicka mumierna till Linköpings universitetssjukhus och skannade dem där. Här ser ni typiskt då en av mumierna. Vi skannade alla 7 mumierna i museets samling. Och så här ser det ut. Ni kan tänka att det var ganska spänd stämning i rummet när man lyfter den här. Men vi använder helt vanlig datatomograf. Och själva skanningen går väldigt snabbt, utan det är logistiken runt omkring som att paketera, transportera och hantera föremålet som tar tid. Men annars så har man bilderna, nu är det klart, då har man en komplett 3D-modell av den här mumien och kan börja utforska. Så det är typiskt det här resultatet som kommer ut i den processen då, en digital insidsmodell av Nesvayu. Och man kan se skelett och mjukdelar och massa amuletter, och tusentals amuletter i kroppen. Utöver detta så 3D-digitaliserar vi även kistorna. Med hjälp av laserskanning som vi ser här. Där man målar egentligen med, som en handskanner. Ni kan se det ute i hallen här. Det är ett företag som visar upp. Men man får ett punktmål som visar eller ger extremt högdetaljerad geometrimodell av kistorna. Och sen i sista steget så används en process som heter fotogrammetri. Det vill säga tidigare idag att man fotograferar objektet från en mängd olika riktningar. Och sen utifrån de fotografierna kan generera en jättefin 3D-modell. Så här ser det ut. Man fotograferar från olika riktningar. Och det är, som någon senare idag kommer prata om också, att det är en ganska enkel process. Man kan använda en enkel kamera och sen utifrån det så genererar man en 3D-modell. Och sen då så tog vi alla de här modellerna och förde samman till en komplett modell. Och det blev något sånt här. Och det kan ju då ligga till grund för en massa olika saker. Så att nu finns det bland annat ett bord på Medelhavsmuseet där man kan interaktivt utforska det här. Man kan ju skapa, som vi har gjort här, animationer och bilder. Här är från utställningen. Så då kan man då titta på Nesvayu här. Och sen i rummet intill här borta så kan man titta på det riktiga mumien. Så det blir ett samspel med det riktiga föremålet och det digitala.
Och det är väldigt populärt och har varit. Och det har kört nu snart 3 år tror jag. Och det är populärt från små barn upp till forskare i fältet då. Och det som gör det intressant tror jag att det är att det är autentiskt material, att det är på riktigt och att man får som besökare på museet ta del av forskningsmaterial och sånt som man kanske tidigare inte fått ta del av. Vi jobbar även med 3D-printer här projektet då. Så att här har vi skrivit ut alla kistorna i färg. Och det börjar bli vanligt nu. När man visade det för något år sedan så blev folk imponerade att man kunde 3D-skriva i färg. Och säga, men nu reagerar folk knappt. Men det häftigaste tycker jag då, i hela projektet var det här. Det var, vi kunde då med hjälp av datortomografi eller röntgen och plocka ut virtuellt amuletter ur mumien som fanns fortfarande kvar naturligtvis då. Och sen segmentera ut dem och sen 3D-printa de här falkarna i plast. Och sen göra en gjutform och sen gjuta i mässing och sen guldplätera. Så då har vi skapat liksom en digital kopia av någonting som fortfarande finns inuti mumien. Och vi kan hålla det och i vår hand och liksom komma i kontakt med någonting som fortfarande ligger kvar där inne som stoppades in där för flera tusen år sedan. Så det var häftigt att kunna stå framför mumien och titta och sen hålla den här då, falken i sin hand. Och förstå att den fortfarande ligger där inne. Och nu har museet naturligtvis gjort det så att man kan köpa de här i museishoppen. Så jag passar på att skicka runt. Så det var ett exempel på hur man då använt 3D-röntgen för att skapa en besök. Dels för forskning men också för att skapa en besökarupplevelse på ett museum. Nästa exempel är lite mer, vad ska man säga, mundant i karaktär. För jag bara visar på spännvinden då. För att med mumier, jag tänker, det är inte så många som har mumier. Nej, det är det inte. Men man kan använda samma teknik på andra grejer. Och då har vi jobbat med Tekniska museet de senaste månaderna i ett projekt där man vill digitalisera en samling trämodeller av en viss Christopher Polhem. Som är tidigt 1700-tal. Och de här modellerna de ska illustrera rörelseomvandling på olika sätt då. Så att det blir det som ett bibliotek eller en lärobok för dåtidens ingenjörer att förstå rörelsemekanik och rörelseomvandling. Och det var så himla bra när vi kom här i morse, vi ställer ut, då hade de en utställning här med Polhem. Så det var ju bra att jag tog det som ett exempel. Men i alla fall, de var intresserade av att ha en så sann 3D-digitalisering av de här föremålen som möjligt. De ville skapa en digital kopia. Men utmaningen var att de här är ganska komplexa. Det var många rörliga delar. Det är många delar som går i varandra. Till exempel axlar, kugghjul, stavar och sånt. Det finns massa metallstift, trodde man, spikar och sånt i som sammanfogar. Och de var för ömtåliga att plocka sär, vilket ofta är. Liksom att man vill inte gärna ta sär. Då. Men de ville fortfarande ha en komplett modell av den här. Och med konventionella metoder, om man ska kalla dem det, som laserskanning och fotogrammetri, och de ger inte så bra resultat för de kommer i hål då, där man inte kommer åt och man kommer inte veta hur det ser ut i en skarv eller där ett kugghjul sitter på en stav eller liknande, utan det får man gissa. Ofta kanske det är okej att man gissar och fyller ut, men de i det här projektet ville vara sanna så långt det gick då. Så då var lösningen att CT-skanna dem. Så det här igen då, vi CT-skannade föremålen, vi gjorde 5 stycken. Så att man kör igenom de här, tar någon sekund och sen har man en modell då. Så till vänster ser vi ett fotografi av det som är skannat. Och sen nästa bild visar de här tvådimensionella bilderna som jag pratar om. Man ser tydligt ordringen på trä till exempel. Och här då ser man motsvarigheten i 3D-rymden då. Så det är det här som kommer ut i maskinen och det är det här som vi kan återskapa sen i 3D då. Det är fantastiskt tycker jag hur man ser trästrukturen, årsringarna. Så kan vi läsa in den här informationen i vår mjukvara, vrida och vända på den. Och folk har frågat om den är texturerad eller vad vi får färgerna från. Men det här är inte textur utan det bara råkar vara så att det ser väldigt bra ut ändå. Ja, man får ju ingen färg när man röntgar, det är ju tyvärr nackdelen. Utan det är någon som måste
sätta färgen själv. Att man mappar ett färgvärde mot densitetsvärde. Men här kan man se då, man kan titta om det finns några stift i, till exempel. Så här ser man sig tydligt att det finns metallstift som sammanfogar. Man kan se hur stavarna går här igenom. Man kan titta på årsringarna och se om det är samma typ av trä eller om det har blivit lager kanske i ett senare skede. Och sen när man har den här volymbeskrivningen, för det här är ingen ytmodell, så kan vi börja jobba med att isolera de olika delarna. Och det är en process som vi kallar för segmentering, och den kan vara automatisk men ibland manuell. Så det här är, man ser hur man då liksom säger, man markerar vissa ytor och så säger man att det här är den här delen av objektet. Och när man har gjort det så får man ut en 3D-modell där alla de olika delarna är isolerade. Och man då i nästa steg kan till exempel animera, vilket var ett önskemål från projektet, att man då ville få de här gamla polenmodellerna att komma till liv igen. Så då kan man i princip då, i och med att man har alla delar, skriva ut det här, sätta samman och sen då få dem att komma till liv igen. Och allt bygger på en scanning som tog ungefär 2 sekunder. Och det här kan man använda på massa olika sätt. De kan publicera det online, det har de redan gjort här på Sketchfab, en gratistjänst. Man kan skapa VR och AR-upplevelser, man kan 3D-skriva det som jag nämnde, man kan skapa bilder, animationer, lärböcker, man kan ha interaktiva installationer som på museum. Så det var ett exempel på ett objekt som kanske per se inte har någon så jätteintressant insida, men där man med hjälp av 3D-röntgens egenskaper kan göra en väldigt bra 3D-modell. Det sista exemplet är ganska nytt, och vi har jobbat med Rijksmuseum i Leiden, och det är ju, de har en stor, i alla fall en stor Egypten-samling där, och de renoverade, och de kom till oss och frågade om vi kunde hjälpa dem med deras projekt. Vi sa ja, naturligtvis. Och vi har då jobbat med att skanna 2 stycken mumier. En vanlig människomumie och sen även en mumifierad krokodil. Och så här ser det ut då på plats. Vi har varit med hela vägen i processen från skanning till slutresultat. Och så här ser det typiskt ut då när man har skannat den här mumien, att man får de olika lagerna. Man kan se amuletter och huden och hur själva emballeringen ser ut då. Och det här är krokodilen, så då kan man se hur de har haft, och det är en grena här och det är någon typ av jutesnöre och en krokodil som tittar ut av dem. Det häftiga här var att det var inte en krokodil utan det var 2 stycken. Men det visste man faktiskt. Man hade skannat de här tidigare, 70-talet. Eller tidigare i alla fall. Och visste att det är 2. Och det var ju så att man ville ju skicka med någonting stort och mäktigt till efterlivet. Så hittar man inte stora krokodiler, då körde man 2. Men det de forskarna hade inte upptäckt då, men det som vi hjälpte dem med, det var att det var inte 2 krokodiler, det var 50 krokodiler. Så ni ser allt det blåa här. Det är faktiskt skelett av små krokodiler. Så om vi gör en förstoring där, så ser ni att det här är små babykrokodiler. Så att det var inte 2 krokodiler utan det var 52 stycken. Och det här var någonting som liksom, den interaktiva visualiseringen hjälpte forskarna med att hitta överhuvudtaget. Och det berättade om ny insikt och nya publikationer. Och det var också någonting som de fick mycket uppmärksamhet för. Då. Så att det var massa medier kring det här, BBC och Natural Geographic, och skrev om det här som ett intressant fynd. Och det är någonting som hjälpte dem också att skapa PR kring utställningen etc. Så här blir slutresultat i alla fall. En installation, man kan stå objektet här, interaktiva installationen här, och människor som kommer dit till museet kan lära sig om vad som faktiskt finns där inne. Så, jag tror att vi har slut på tid här nu, så det blir ganska bra. Och jag tänkte avrunda där. Och
med en uppmaning till er. För att vi står här ute och visar de här grejerna. Och vi har även massa mer exempel som vi skulle kunna visa upp. Så vi har en uppmaning till er som kommer från olika bibliotek och museer och vad det nu kan vara. Att ni kommer till oss och pratar lite och pratar om vad ni skulle vilja scanna för någonting. Och så kan vi diskutera och se om det är möjligt då. Så det var allt för mig. Tack så mycket. Väldigt intressant när man upptäcker att det är 5 krokodiler istället för 2. Då blir 50. 50 var det till och med. Ja. Så bra lyssnade jag. Då får man ju en helt annan historia att jobba med också. Inte bara att man kan visa det som man är rädd för ska bli förstört. Tack för jätteintressant dragning. Tack så mycket. Är det någon som har någon fråga? Ganska många frågor ska jag kunna tänka mig. Men du stannar kvar ett tag och dricker kaffe också. Absolut, vi finns där ute. Kommer vara imorgon också.